så svårt. Hej! Hej! Hey. Välkommen! Tack ska ni ha. Vad ska du sjunga för oss? Jag tänkte, jag har ju några låtar förberedda, men jag tänkte börja med Do It Like a Dude med Jessie J. Ja. Mm-hmm. Okej. Okay. Stump, stump, have a ride. Drop the beat, nasty face, why you looking at me? Flying, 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 flying through the skies. In my spaceship, I'm an alien tonight. Dirty, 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 dirty sucker. You think I can't get hurt like you, you mother? I can do it like a brother, do it like a dude. Grab my clutch with my head low like you. Do it like a brother, do it like a dude. Grab my clutch with my head low like you. Can do it like a man, dim, man, dim. Hey! We can do it like a man, dem. Sugar, sugar, sugar. We can do it like a man, dem. Man, dem. Bong, bong, hey. Pull me a beer. No pretty drinks. I'm a guy out here. Det är väldigt bra att tänka på. Ja. Låter som... Ja, vet vad det är? Det, ska säga, det är ju mysigt, men det puttrar liksom på. Ja. Och puttrar på, det är inte liksom... Det är väldigt lite ton i den. Väldigt lite ton. Det är den, det är den, det är den. Vill du att du kör en annan låt? Ja, absolut. Kör han, hitta på något. Mira paella. Mycket mira paella. Ja. Okej, okay, jag ställer bort gitarren då. Ja, jag gör det. Ställer den här, eller? Du, vet du vad? Ta jättegärna av dig kappan också. Visst. Mm. Ja. Det, liksom, man ser inte dig. Det, nej, det är liksom... skorna. Ska jag ha skorna också? Nej. Det var jättekonstigt. Det där var inte till dig, han bara skojade. Jag retade med henne. Han retas med mig. Jag retades med min kompis. Okay. Då kan jag köra Slow Dancing in a Burning Room med John Mayer. Okay. It's not a silly little moment. It's not the storm before the calm. This is the deep and dying breath of this love that we've been working on. Can't seem to hold you like I want to, so I can feel you in my arms. Nobody's gonna come and save you. We've pulled too many false alarms. We're going down, and you can see it too. We're going. Och enligt mig så är det här är ett bra exempel på när det är trevligt och det är duktigt, ja. Men det är inte superartist. Okay. Det är det vi liksom letar efter. Så att, nej. Jag tror att du, det blir nog eniga med det. Okay. Du är en härlig person, men inte det vi letar efter. Okay. Nej. Ja. Tack. Du vet det, tack snälla. Ja. Tack så mycket. Tack. Ja. Tack för er tid. Tack. Hej.